Och hej och välkomna till en ny matvideo. Idag har jag med mig en gäst, Johan Hedberg, matgeek. Goddag, välkommen. Välkommen hit. Ja, tack så jättemycket. Är det bra? Ja, det är bra. Kul att få gästa hos någon annan. Ja, visst. Och vad roligt att få in en gäst i det här köket. Jag brukar härja själv. Så det tycker jag är superroligt. Och du är ju, ja, vad ska vi kalla för? Vad står det här matgeek för? Det står matnörd. Alltså det är ju, ja precis. Jag har säga så? Ja, det tycker jag väl. Jag är ju konsument. Jag är ju inte kock och jag är inte konditor. Jag är bara någon som tycker att det är väldigt kul med mat. Ja. Ja. Och sen har jag jobbat mycket med kommunikation och sådär. Och tycker att det är kul att få visa upp, jag menar, vad ni kockar gör och bra ställen att äta på. Absolut. Och liksom lite så hemma fixar tips. Ja, jag såg att du hade till och med spelat in resan hit ner, vilket var väldigt roligt. Jag hann bara se hälften. Ja, det är så långt att åka från Uppsala. Ja, det är klart att det är. Du var ju tvungen att göra någonting. Desto längre från Uppsala, desto bättre. Ja, det är så. Nej, det behöver jag inte säga. Men vi ska laga lite mat idag. Och vi ska dessutom äta, sitta ner och äta maten och prata svin. Japp. Det ska bli väldigt trevligt. Ja. Jag har varit hos min handlare, Larry som han heter, i Dalsjöfors och handlat biff där. Jag hoppas den är bra. Och är den inte mör så får vi låtsas om det i alla fall. Ja, jag har världens bästa knivar att skära köttet med, så det kommer att bli hur bra som helst. Jag har gjort lite rödvinssås också. Ja, och det var ju den vi gjorde. Den här absolut. Tror jag vissa kan ha sett, för det har vi lagt ut på min kanal tidigare. Ja, så nu får vi använda den för att äta upp den också. Du ser, den har stannat till och med. Och så är det biffarna här. Oxmärg har jag plockat fram. Kolla. Och sen tänker jag då köra de här medium. Mm. Okej. Okay? Mm, perfekt. Krydda dem lite grann ordentligt. Och sen så tänker jag låta rödvinssåsen gå i pannan här försiktigt efteråt sen. Deglacera ur den lite grann. Jag tror jag tar lite rödvin och deglacerar i först och sen så häller vi i såsen. Och sen ska de här få ligga i, de här fina rödlöksringarna. Få ligga i lite grann. Och gosa sig så de blir lagom mjuka. Men ändå finns en liten kärna i. Ja. Och sen ska vi lägga dem ovanpå här ihop med oxmärgen. Hopp. Det låter bra. Det låter riktigt bra. Jag tror att det här ska bli hur bra som helst faktiskt. Och jag börjar alltid med lite olja i. Ja. När jag ska göra sånt här. Inte för mycket, bara lite grann så. Hur kommer det sig att du väljer att börja just med olja? Det där är det rapsoljan där? Det är vanlig, ja exakt. Det är vanlig svensk rapsolja. Och sen smörklick. Och som vanligt då, när smöret har tystnat, då lägger vi köttet. Och då så har jag gjort i ordning här rostad vitpeppar och svartpeppar. Mm. Som jag tar ganska rejält på sådär. Tycker det är gott. Ja. Får inte göra så för spisen här. Råkar då direkt. Och så tar vi salt. Lite flingsalt. Det går bra med vilket salt som helst faktiskt. Men eftersom det är finbesök idag. Jag har tagit på mig kockrock idag. Men du brukar inte ha kockrock. Nej, hur kommer det sig? Och sånt där. Ja. Nej, jag tycker liksom, jag är inte i mitt restaurangkök längre nu. Och då, jag är hemma hos mig. Ja, visst. Ja. Men du är ju fortfarande det. Nu har du på kockrock. Är det för att du ska känna att du ska servera gäster idag? Nej, men det här för mig, det är paraduniform. Ja. Och den har man ju på sig när det är fint besök, va? Men du har inte en kungamedalj? Jo, då har jag. Den får du bära rent tekniskt, ja, på kockrocken, va? Eller hur? Ja, absolut. Ja. Har du sagt innan? Jag kan ha på den. Jag kan ta på mig den till middagen. Ja, det hade varit sitta någonting. Sitta och sprätta lite grann. Ja, visst. Jag har faktiskt fler medaljer. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, då. Simborgarmärket också. Ja, det är roliga. Nu kommer någon att skratta. Men på uniform så har du rätten att bära simborgarmärket. Ja. Nej, men jag har lite andra medaljer också faktiskt. Men kungens medalj tycker jag är fin. Ja. Det var ju nära att få stå där på slottet ihop med alla andra som har gjort det förtjänta av det här. Och Loffe Karlsson var ju med bland annat. Ja. Och jag var ju lite vördnadsfull när jag gick fram sådär naturligtvis. Tack så mycket och pratade några ord med varandra och sådär lite grann. Och men Loffe Karlsson, han sa, han är ju en spel i vinkel. Ja. Det var roligt det här, farbror kungen sa. Tack så mycket, Sjö Håsel. Han stod där och pratade. Han hade så full i skratt. Men han gick fram före mig och jag hörde han prata med kungen. Ja.
Du heter det. Nu har du låtit de här ligga fram ett tag i rumstemperatur. Absolut. Det är otroligt viktigt. Ja. Att man gör det. Mm. Nu har smöret tystnat. Ja. Alltså lägger jag i biffarna. Ja. Och jag lägger alltid, säger alltid, lägg alltid ifrån er. Så här. Så det inte skvätter på er. Just det. Det är helt onödigt. Så. Mm. Så, nu ska de steka där en stund. Mm. Ja. Alltså jag behöver inte ha så mycket mer. Jag har gjort skuret lite handskurna pommes chateau här som är istället för pommes frites. Ser lite roligare ut. Ja. Som vi ska använda sen. De har du förfriterat lite? Ja, förfriterat dem lite grann. Ja, jajamensan. Så det får inte vara för varmt. Det doftar ju magnifikt här. Ja, det blir fint. Hur länge låter de här gå på nu? 3 minuter på varje sida kanske. Får bra. Ja, och sen tar jag upp dem. Till, häller bort fettet. Deglaserar ur pannan lite grann. Med lite rödvin som jag sa. Och så lägger i såsen. Puttrar ihop det här med oxbergen och det. Så är det klart, checka. Det är ganska enkelt det här. Och man är, alltså det stora jobbet i den här rätten. Det är ju rödvinsåsen. Ja. Som jag har gjort då på en... Börja med oxsvans. Ändarna på oxsvansen, för det finaste på oxsvansen då, det ska jag använda sen när jag ska göra en oxsvansragu. Och det, så att jag har ju alla smaker i den där såsen. Mm. Så därför behöver du inte tillsätta så mycket kryddor och nej, så här jag nu? Behöver inte, nej, absolut inte. Utan, och jag får vara lite försiktig med salt och peppar och allt. Allting finns ju i såsen. Ja, visst. Men du... Har du någon sån favoritdel? Om vi tittar på nöt. Om du fick välja en bit liksom att jobba mest med, vilken skulle det vara då? Alltså jag älskar ju entrecote. Ja. Alltså en riktigt fantastiskt fin entrecote. Jag brukar när jag är i Stockholm så går jag ofta till Östermalmshallen och tittar. Och går jag där och tittar på de här. Alltså det är för mig, det är en leksaksaffär. Ja, visst, visst. Jag kanske inte behöver handla någonting där, men jag äter ofta där också. För jag får... Den maten jag gillar. Alltså, sätta sig hos någon av Melanders eller vet du, Lisa Elmqvist. Och käka stek, salt, sill med löksås. Ja. Och ett gott glas skummande öl, kanske en liten jävel. Om man är på det humöret. Ja, det är ju suveränt. Några skivor god lax. Nu ska vi vända på de här. Du, när vi skulle åka, var på väg hit, ja. Då var det en man eller en kvinna som skrev till mig på Instagram och berättade att hon och hennes man hade ätit ett julbord du hade gjort i Borås för många här alltså. Ja, just det. Och varje jul så pratar mannen fortfarande om din inlagda strömming. Ja, ja, det gör jag speciellt. Det gör jag speciellt. Jag marinerar, alltså bara stek strömming rätt upp och ner. Ja. Det är inte riktigt min grej utan... Min farmor var väldigt duktig på att laga mat. Hon gjorde så här. Att hon gjorde en marinad. Först och främst så drar man av fenorna. Man klipper inte dem för det sitter halva kvar. Men hon drar av fenorna så här. Drog av fenorna. Det gjorde hon på majonnäs, lite gräddfil, filmjölk var det på den tiden. Och så kaviar och ansjovisbad och lite hackad gräslök och dill och sånt där. Skuren gräslök heter det. Och då la man de här strömmingsflundrorna i den här marinaden. Fick ligga över natten. Då försvinner alla ben. Syrorna i det här tar bort alla de små fina benen. Och sen gjorde man en flundra på det och stekte då i lite olja, mycket smör. Och det blev så jävla gott va. Och sen gjorde man då 1, 2, 3 lagen. Och så gjorde man då med rödlöken, kryddorna. Mycket krossa kryddpeppar och allt det här. Så la hon ner dem ljumna i marinaden eller i ättikslaken. Suger de så åt sig bättre? Suger åt sig på ett helt annat sätt. Och de blir aldrig hårda. Det är jättegott. Farmor var duktig på det där. Kan jag lova det. Du är en imponerande yta på dem där. Ja. Den här var bättre än den här platån att steka i vad jag trodde. Ja, ja visst. Ja, du är med det bläcket där borta. Det här? Ja. Mm. Då ska jag... Och här ser du oxmärgen då. Jättefina skivor så här. Och den där smälter när du lägger på den? Ja, ja, inte helt på hållet, men det kommer att ligga där som... Det är som ett kryddsmör. Ja, exakt vad det ordet jag sökte efter. Det stämmer precis.
Då är de klara de här nu. Jag klarar dem inte, men för att... Jag stoppar in dem i ugnen en stund. Jo, i alla fall. Sen tar jag lite rödvin. Och här... Det är bra om man har ett vin med lite kvalitet så här. Av mitt eget där, kvalitetsvin. Så, kan du ge mig såsen där? Har vi den där? Tackar. En sked också kanske. Sådär. Jag gelerar sig till och med den här såsen. Du. Ja, ser du det? Ja, kolla. Det är oxsvansen. Vi skyller allt på oxsvansen. Ja. Ja, titta. Ja, det är klart att det blir bra grejer på det. Kan inte bli, kan inte bli sämre. Men det fascinerande är egentligen hur lite kryddor du har haft i det. Jag menar, där var det lite lagblad och timjan. Och sen kommer resten ifrån liksom moroten och lök och precis. Vitlök och så från kan liksom köttet. Kan du ge mig en sked också? En sked, ja. Varsågod. Tack. När får man börja smaka av? Jo, du får smaka nu. Får ta en sked där. Hänga på här så. Varsågod. Vinet måste koka bort först. Mm. Ja, det är ju redan väldigt, väldigt gott. Det är det, va? Ja, det är det. Vad snällt sagt det där. Nej, men du, man ska inte blanda ihop snällhet med ärlig, va? Nej, det får man inte göra. Nej. Men nu låter den här stå och puttra lite. Nu ska den puttra ihop lite grann så jag får bort själva... Det, alltså spritsmaken och den här råa vinsmaken. Just det. Då nu ska jag bara ha själva aromen kvar. Kolla ut. Men tycker du att det är lätt att hitta? Jag menar, ni har ju lite städer runt omkring oss här. Tycker du att det är lätt att hitta liksom bra kött och fisk i de här trakterna? Jag tror alltså... Ja, alltså det finns ju inget Östermalmshallen eller någon sån här saluhall. Ni har ju jättefin i Uppsala också. Det finns ju inte, va? Utan man får ju vara noga, man får ju titta på allting. Men jag har alltså en gubbe, man, han är säkert yngre än vad jag är. Det finns en liten Konsumaffär där, privat Konsumaffär. Och de har en väldigt bra köttdiska i Dalsjöfors. Ja, och hos Larry får jag komma in liksom och i somras så beställde jag fläskkotletter. Vi hade ett gäng här, vi skulle ha så här tjocka stora fläskkotletter. Och de ska vara skurna exakt där som de ska vara skurna. Inte längst fram, där ska de vara skurna, inte längst bak. Jag skulle ha 16 stycken. Alltså fyra då. Alltså han hade tagit fyra kotlettrader just för att få absolut det här bästa. De här ska man som ha. Ja, och det var en dröm kanske. Ja, det var det. Ja, vi satt bara tänkte. Herregud, kan kotlett vara så här gott? Men de vägde med 250 gram styck. Ja. Ska inte snålas. Nej. Så där min vän. Då ska vi ha en kastrull hit. Tack. Ja. Hur var pratar vi? En sotös eller vad vill du ha? Vi kan ta en liten sotös. Ja. Ta den minsta där. Och så ska vi ha en sil. Du, nu är det så här. Det finns inga sotöser här rena. Nej, jag tar den. Jag tar så här. Det går bra. Så. Sil. Perfekt. Kan du slå en skvätt vin i det? Jaha. Du vill få med allt det gott i. Ja, absolut. Det gör jag alltid. Jag skrapar alltid nu med sån här. Så man får på ordning. Du ser, får alltid lite fällning i, va? Jag tror inte väl den. Du är snart dags att käka, du. Sätter vi den. Jag tänker att för säkerhets skull, det vore ju dumt om du åt det här och det inte var... Ja, precis. Som en munskänk, va? Det är ju ganska mycket kraft i den här smaken. Nu lägger vi i löken. Ja, vill du ha i den här i? Ja. Mm. Alltihopa? Absolut. Puttrar så fint bort. Ska jag få puttra lite grann här. I lugn och ro. Du har någon grundregel när det kommer till, nu när du ska fritera upp potatisen. Ja. Hur tänker du kring oljan där? Att, 180 grader ungefär. Ja. Att man känner att det bubblar på. Och så lägger den tillbaka på papper. Ser du på oljan att den har liksom nått rätt temperatur? Ja, ungefär. Det gör jag, va? Det gör jag. Men...
Det här har jag aldrig lagat förut. Så det här är lite världspremiär på det här. Skämtar du med mig eller? Så det här, nej, den här rätten har inget namn. Har inte... men ska, ska den heta grillad eller stekt ryggbiff à la matgeek? Ja, det tycker jag. Då kallar vi det för det. Ja, ja visst. Det är ju bättre än en kungamedalj. Gastronomin har fått ytterligare en tungrätt. Ja. Ja. Förr i världen fanns det en sån här blunkbok. Man kunde läsa alla garnityrer. Ja. Och så skulle det alltid vara. Så det här kanske kommer in i så här framtidens kokbok här. Men du, upplever du att många av de här gamla klassikerna från 70-talet, att det börjar liksom leta sig tillbaka? Har vi blivit mer intresserade igen av liksom... Ja, det kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig. Vi hade en rätt på Johanna som var, att det var sådär, vi kan tala om kioskvältare då. Det hette gorgonzola späckad oxfilé med en sås till. Det var gorgonzola sås till då, va? Och vet du, så mycket sås som vi kokade där. Ja. Vi började göra den alla minuter i matsalen då. Men det gick ju inte, det var ju för fan, det var ju överallt skulle ha det. Så det gick inte. Sen hade vi en filosofi också som var ganska intressant. Vi sa så här, bara för vi inte skulle bli fabrik, så sa vi, när en rätt blir så populär så nästan alla frågar, då tar vi bort den. Så gör vi nya, så hittar vi på något nytt. Ja. Och då hörde till saken att Sven-Ingvars var ju verkligen på topp då, va? Och de kom ofta, så fort de var i närheten av Göteborg, så åkte de till Johanna käka gorgonzola och späckad oxfilé. Och det var ju rejäla bitar, vi var ju generösa. Det kostade väl 225 gram, jag tror. Riktigt fina sånt. Och jättegoda alltså. Flamberade de med Genève gjorde vi också, för det ska bli lite märkvärdigt. Ja. Men det var det gott. Ja, och så kommer de då. Ja, hej, vi skulle ha fyra späckad oxfilé. Och då säger jag då. Ja, sa jag, tyvärr, sa jag, så har vi tagit bort den nu från menyn. Jaha, säger han, Sven-Erik Magnusson då. Har ni gjort det? Ja. Men kan vi inte få det? Nej, tyvärr, vi har inte den såsen och det. Nej, nej, så blir det inga problem. Hej då, så gick det, kom aldrig tillbaka. Nej, nej, det var bara där för den. Ja, det var där, kom bara för den. Åh, oh, herregud. Ja, du skulle aldrig ha det. Du, nu la du i mig igen. Ja, nu la du i mig, ja. Och låt den fortsätta koka. Nu får den puttra lite grann. Så att det blir, det börjar bli färdigt här nu. Titta. Nu är lökringarna, nu har de fått sig en omgång där, så nu är de lagom. Ska vara lite bättre i dem fortfarande. Och så tar jag bort den, för nu ska det smälta där, va. Ska vi bara koncentrera oss på potatisen. Så är vi. Det är ju ganska snabbt att tillreda de här. Du för, vet du det, ja, friterade dem i några minuter. Ja, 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 ja. Och nu är du bara där för att de ska få liksom yta och bli klara. Ja. Men du, vi har ju varit här sedan igår. Ja. Din fru, ja. Hon är, vågar jag säga att hon är lika, nästan lika bra som du på att laga mat? Ja, hon är duktig i alla fall. Det har varit fantastiskt. Ja, i högsta grad. Alltså, hon är riktigt bra. Och hon är duktig på blommor också, vet du. Hon är... Och det är konstnär, lilla Lilian. Hon har gjort många stora jobb, ska du veta. Hon har ju gjort juldekorationerna på två lyxkryssare i Florida bland annat. Vi skickade över containers med sånt där. Hon har gjort ett år gjorde hon på Operakällaren. Det var ganska länge sedan. Grand Hotel, Stockholm. Så att, det är därför det är så mycket. Ja, men hon har känsla för det här. Kul. Ja. Du, jag ska ta och smaka av den där igen, tänker jag. Det vore ju synd att bara låta den här utvecklas utan att... Ja, det går inte. Ja, titta, man ser, nu börjar märgen smälta här. Ja, så ska det vara. Nu lägger jag i potatisen. Ja. Så får vi ju gå och sätta oss sen. Mm-hmm. Och hoppningsvis kommer hovmästaren att servera oss här. Vi har ingen hovmästare. Jag tänkte också, vem är det som har klätt ut hovmästare? Vad fan säger han? Ja, nej, men jag har ingen hovmästare. Har du ingen hovmästare? Nej, jag har ingen hovmästare. Jag var utlovad hovmästare. Vet du vad de kallas för i världen? Nej. Ballonger. Varför de var så upplåsta? Ballonger, ja just det. Alltså det här. Vi hade en hovmästare i Göteborg där på en känd restaurang. De hade dessutom kabaré. Ja. Så när man kom där och så frågade... Ja, vi skulle vilja ha ett bra bord.
Ja, så det är inga problem, sa han. Det är bara en kostnadsfråga. Ja, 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 visst. Och det var bara, fram med stålarna så kan du sitta längst fram. Det är inga problem. Alla har en ordning på det där. Ja. Fick ni någon bra bord då? Ja, jag kände. Pappa kände ju många. Han var ju också en restaurangperson. Ja, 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 visst. Han var ganska... Ja, han var ute, han var utåtriktad. Han var ute och gick och festade ibland. Så att, ja, en fin pojk. Du, vad heter det? Ja, de kan vara bra de också. Ja, han hade ju, han var ju krögare på Godålen innan Erik. Så att, men då var det en konservrestaurang. Mm. Men pappa gjorde det där bra. Du, vad heter det? Hur tänker vi upplägget? Vill vi lägga upp det här på... Vi ska lägga upp det på tallrik. Ja. Slå den goda såsen över. Servera den, tror jag, par. Ja. För att jag vill inte att frityr själva det ska försvinna. Nej. Så att vi kan gå och sätta oss. Ja. Om du är sugen. Ja. Ja. Nu gör vi så. Men du, jag tänker så här. Då tar vi med oss maten. Gå ut och sätta oss och äta. Jajamän. Och ni som tittar på det här, det kommer ni ju kunna se på här på Leifs kanal nästa vecka. Visst. Känner du att nu tog jag över lite? Ja, men det gör ingenting alls. Och en sak då kan jag ta över. Ja. Glöm nu inte att prenumerera på Johans kanal. Går vi in och checkar? Nu går vi in och äter. Trevligt. Jajamän.